Fan vad jag fällde. Jag fällde på ett spö här. På det grundaste också. Va? Vi har missat det här. Tror jag. Om det är vind. Vet jag inte riktigt. Oj. Jävlar. Oj. Jävlar, det satt igen på. Det här är någonting på. Oj, oj, oj. Nu jävlar har vi rackans. Oj, oj, oj. Nu har vi någonting på. Jag som ska flytta spöet. Jävlar. I min låda. Nu snackar vi gris. Ho, ho. Jävlar. Nu har vi gris på. Nu har vi gris på. Jävlar i min låda. Hur ska vi fixa det här då? Oj, oj, oj. Satan. Och nu har jag tång allting där borta. Du, nu har vi gris på. Nu har vi en gris. Oh. Det är tvärstopp. Nej, han fastnar. Jävla skit. Helvete. Det gick av. Det gick av. Fan. Det är en jävla gris. Dra åt helvete. Helvete. Dra åt fan. Jävlar i min låda. Fan också. Den gick av helt enkelt. Jag tror han fastnade i någonting. Oj, oj, oj. Så jävla typiskt. Ja, då är grisarna här.